Här är den. Världens bästa familjesuv. Det är Mercedes-Benz. Det är en Geländewagen med en AMG-motor som heter AMG 63. Kolla på den. Ja, den är ful. Det är den. Den är kantig. Men vilken bil det är. Jag får man chansen att välja en SUV. Vilken som helst. I det första avsnittet av Top Gear. Då tar jag den jag tror är absolut bäst. Och det är den här bilen. Med den här motorn. Alltså jag tar mig fram på landsväg som en kung. Jag kan åka i skogen som en kung. Av allt att döma. Det jag har läst om den. Det jag har sett om den. Det jag har känt på den när jag varit ute och tittat. Den är överlägsen. Jag har valt en Lamborghini Urus för att den är snabb, snygg, sportig. Kanske inte en idealisk familjesuv, och därför tror jag också att mitt val var ganska egoistiskt. Här har ni den ultimata familjesuven. Mycket plats fram, mycket plats bak. Men det känns lite pensionärsbil över, alltså det. App. En Bentley Bentayga, okej. Okay. Men det här är en Bentayga Speed. Och någonstans där inne så vill ju Tony vara någon slags engelsk lord. Det är ju tydligt i valet av bil. Och Marco att han väljer Lamborghini, ja det är klart. Han har väl drömt om en Lamborghini sedan han var 3 år. Han har haft bilder på pojkrummet hemma med Lamborghinis och Samantha Fox. Jag tycker att det är mycket babblare. Jag tycker att det är dags att vi tre ställer upp oss på en landningsbana. Och sen så trycker vi skiten i de här bilarna och ser vem som är snabbast. Den här familjevänliga tävlingen går ut på att köra fortast på en sträcka på 300 meter. Adam kan vi räkna bort det här racet. Han har ju en plåtcontainer. Det är Tony Rickardsson som kan vara farlig. Tony kan vara farlig som nu. Min italienska tjur ger mig kraft. Woo! Då kör vi! Gud vad klantigt. Oj, oj, oj! Se om Marco kommer. Oh, yes! Woo! Hur fan gick det där till? Lätt. Hur fan kunde han vinna? Vad tog ni vägen, grabbar? Vänta, lugn nu. Det är någonting fel på bilen. För jag kommer inte iväg i början. Jag hade satt i sportläge. Jag tryckte plattan i botten. Men jag kom inte iväg som jag ville. Alltså det måste ha varit något fel på bilen. Jag kom inte heller iväg. Jag hade nämligen glömt att lägga i drive. Sådär, så. Ni var halvvägs iväg. Ja, klick. Ja, det var ju... Kanske mitt mest genanta ögonblick någonsin. Det är första tävlingen i Top Gear och jag glömmer att lägga i drive. Jag kräver att vi gör om där. Gärna för mig. Jag hade ju glömt att lägga i växeln. Exakt. Så jag skulle gärna om det. Ja, och men du har inga problem med det. Du självklart. Ni får en till chans. Men det här är sista. Ja. Växeln ska vi in nu. Okej. Okay. Det är klart man ger dem en till chans. Se om de kommer iväg lite bättre den här gången. Marco är ju skakad för att han säger att det är något fel på bilen. Jag ska testa ett nytt körläge. Jag är på Corsa första gången, nu kör jag på sport. Får se om den är snabbare i starten.